Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag gott folk så har jag tänkt att bjuda på lite race som ni kan se på skärmen. Och jävlar vad jag flöjde. I introt, det passar ju bra. Det här är i alla fall från en stream där jag och Moss kör race som ni ser. Och som vanligt så behöver ni inte fundera på om jag pratar med någon ni inte hör. För då är det ju chatten. Men det har ni ju lärt er vid det här laget. Eller det hoppas jag. Jag har gjort så här jättemånga gånger nu. Om ni tycker om det här klippet får ni jättegärna lämna en tumme. En kommentar och en prenumeration om ni känner för det. Det är extremt uppskattat. Men jag har inget mer att säga. Så att jag tycker vi rullar igång klippet. Så hörs vi. Tja! Ska vi se. Jo, det här känner jag igen. Det är den här som luras och håller på. Mm. Är Wokan i level 849? Jag har ingen aning. Det är jag säkert. En mer här. Ja, det är 849, ja. Oj, skipper headshot. Det betyder att man spelar ganska mycket, tror jag. Eller har spelat länge. Mm. Kom inte tryck dig. Är det skip som håller på? Jag vet inte. Han tryckte på mig nämligen. Just det, han tycker om dig. Ja. Han kom väldigt nära mig. Passar dig. nej just det är den här, man ska ju rakt ut. Fuck. Jag menar, det är den som luras. Ja, jag klarar det. Det hade jag glömt bort. Förlora är ju 75 placeringar direkt. 75 placeringar? Ja. Jag sa ju det var denna banan som luras. Ja, men jag kommer inte ihåg det igen. Du får komma ihåg de racer som vi gör. Oj! Oh, ah. Du landade på kanten. Det klarar det. Det klarar sig. Tjenare Massarin, välkommen! Man kan göra så här. Vad roligt! Nej, det behöver du inte veta. Jaha, du kör där uppe på något vis. Ja, du, och så fortsatte du bara. Smart. Det där var lite roligt. Oj, såg du vem jag nu petar på? Kan du sluta köbooster? Nej, det är lugnt. Alltså, du, vem är det jag har bredvid mig? Är det Skip? Ja, en gul bil. Oh, sorry! Fast, då, vi båda åkte ut. Nej, det var Thomas. Fuck. Ja, Thomas brukar ha gula bilar. Ja. Ja, både jag och Thomas åkte ut. Men, miss! Passar. Hej Voxve! Jäklar vad du flyger! Jag vill ju vara som du. Durururur. Jag vill se ut som du. Gå som du. Det vill jag nu. En björn. Va? Bockan i vägen. Han är i vägen. Du får flöta av. Hålla han. Ja, får inte det. Det är ju så regler. Tyvärr. Ja, det är ju det. Så det är jag nu, jäklar. Ska man flyga? Jag flög lite över honom. Jag hörde mig själv också. Aj, vad tråkigt. Mm. Jag tänkte på en sak. Förra streamen så hade vi lite problem med GTA, att Discord började lagga så. Ja. Och jag kom nog fram till det att det är på såna här kartor när det är mycket skit. Alltså på allmän och shit. Alltså mycket på mappen. Jag tror ju min dator inte orkar rendera in allting då, när jag har en streaming. Nej, det kan ha någonting med det att göra. För som nu när jag... sysslar du med? Du åkte... Vem var det där? Eller va? Nej! Nej, men för sådana här kartor när det bara är en väg liksom, då flyttar du på mycket bättre. Ja. Nej, men det... Det blir jobbigare för datorn om det är mycket saker på banan. Mm. Det finns ju en anledning till att de har gränser på hur mycket man får ha på banan. Ja, de har det. Ja, de har det. Där puttar vi till han i... Sådär, ja. Det där var inte meningen. Puttar du bakan? Ja, i luften. Ja. Jag slipper i luften. Jag ligger näst sist. Aj då. Ja. Vad ska vi göra åt det? Jag vet inte. Du kan ju fixa det i mixet att jag inte hör mig själv. Det är en sak tycker jag. Ja, nej, det... Det vet jag inte om man gör. Med folket då? Tyvärr, jag ber om ursäkt om jag inte läser chatten, men jag måste fokusera på att det inte blir DNF. Ja. Det är nackdel med GTA, man hinner inte läsa. Eller man gör det, men nej. Då åker man ut. Så. Ja. Oh! Vi gör det på raksträckorna. Vad sa du? Vi gör det på raksträckorna. Ja. Men ja. Ah, stolpe mitt i vägen! Ah!
Jag slipper upp det skip. Hur långt är det kvar egentligen? 38 och 16. Oh! Nice. Jag har skip på nästan samma färg på våran bil. Hallå? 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 Ja. Hej. Fan, det är läget. Ja, det är saker mitt i vägen här. Ja, det kommer jag ihåg. Det här är framme i kurvan, tror jag. Ja, det är lite överallt. Ja. Då ska vi se, nu åker jag emellan här. Hopp, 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 här kom det. Åh, snyggt, tack man. Det var precis så du kom igenom. Det gjorde inte han bakom mig. Flytta på dig, miss. Move your ass. I vägen ibland. Kan inte målet vara här någonstans? Snälla. Jag känner samma sak just nu faktiskt. Ja, jag vill vinna det här alltså. Och så är det trafik på klimman. Vad tycker vi om det? Ja, men det är den där Gandalf. Han vill ju inte att man ska kunna kontrollera det. Vad tycker vi om det? Nej, det vet jag inte. Vad tycker du om det? Ja, det tycker inte jag om. Nej. App, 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 app. Jag tycker inte om Palme. Okej. Okay. Nej, ska jag hit igen? Oj. Så är det två varv. Är det? Nej, jag ska. Nej, jag tänkte väl fan, hur långt? Nej, men bara. Jag kör ju inte så smooth just nu, om vi säger så. Kom igen då. Miss! Passa dig, alltså. Nej, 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 nej! Allvarligt. Hon är så tur att jag klarar mig, alltså. Annars hade det blivit ban. Mm, instaban. Du är från Krimis. Men alltså, allvarligt talat. Oh, alltså, din mick, han lever sitt egna liv. Han är ju helt random. Ja, men det är det den är till. Nej, men vakna för fuck sake. Har ni krockat här eller? Det står bilar kors och tvärs. Ja. Wow, jäklar! Du vann. Yes! Åh, oh, vad dåligt. Jag kommer komma tre, tror jag. Ja, det borde jag göra. Ja. Vad hände där? Han var ju jättelångt efter dig innan mål. Enligt listan i alla fall. Vem då? Bok. Det kom upp jättelångt. Nej, men, efter. Ketchup. Eller, naha. Jag kan ha preat utan. Schysst. Ni får jättegärna tumma upp streamen om ni inte redan har gjort det. Det stöttar mig. Det gör att min kanal syns mer. Tumma upp! Tumma! Jag har ett tummål på 20 tummar idag. Så måste jag. Jajamensan. Det klarar vi säkert. Jag är 11 nu. Jag har streamat i 15 minuter. Ja, men då. Fortsätter vi så här så kommer vi få tumrekord direkt. Ja. Men miss för helskotta. Ja, hon bara snurrar runt liksom. Vad är det här som händer? Hon gillar att trycka mig i rumpa. Oj. Ni får jättegärna dela streamen också och prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och nu tycker Vox det är roligt också. Alltså. Ja, jag har slipstream. Nu börjar jag lagga lite. Lite gas där. Det är kaos, flytta på er. Jag ska fram här. Chop chop. Ja, nu ligger jag ut sist då. Men, alltså folk kan inte köra bil, boss. Skip, flytta på dig! Skip, sluta! Så. Är hans mål i livet att vara så mycket i vägen som möjligt? Ja, men det är ingen fel med det. Nej, nej, nej. Hur gammal är Moss? Du är väl en liten barrumpa? Ingen än dig, ja. Jag är äldre än andra, tror jag. Jag är äldre än andra och yngre än dig. Ja. Så gammal är jag. Så någonstans mitt emellan där någonstans så kan du gissa ändå. Mellan 0 och 30. Ja. Vad, vi är ganska många ändå. 9 pers. Ja, det är grymma. Tja. Hej.
Jag ser din rumpa. Visst är den vacker? Oh, lalalalala. Den är lite... lite blek. Lite blek? Måste ut och sola. Ja. Jag vet inte vad de skulle tycka om det på stranden. Då kommer jag dra ner arslen. Nej. Det är lite... ja. Det är fett värt att bromsa när det kommer en slowness strax efter. Vad sa du att? Det kommer en slowness-effekt där. Ja. Men jag bromsade innan slownessen, så det var ju helt typ. Jag bromsade också. Ja. Det är lite tight i toppen om man säger så, va? Oj, jäklar! Nu har jag puttat på någon, jag ber om ursäkt. Var är det dig? Ja, det är jag. Det är jag. Jag ser inga namn när du ser nära. Nej, jag ser alltid någon. Jag slipper på dig. Ja, det kommer ju helt random för mig. Ena stunden inte och andra stunden så gör jag det. Fan vad du hackar. Jo, jag märkte det att det rycker lite. Har du streamen en gång, är det det som? Nej, jag har det på en annan. Hopp. Hopp, hopp, oj, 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 oj. Det går fort här, eller? Ja, jag märker det. Nu kommer en kurva. Mm. Det kommer ju göra ont här och plockas. Och så bromsar vi. Måste flytta på dig. Nej men, svampish. God dang it. Man gjorde så jag snurrade, nu ligger jag sist. Inte riktigt. Nej, det är inte kul alltså. Fick du också en sån här notis? Vadå för notis? Ja, okej. Eller va? Nej, jag fick en sån här liten notis då. På GTA? Ja, på GTA. Nej. Som mobbare skickar ut ibland för att de tycker det är kul. Nej, det har jag inte fått. Nej, okej. Okay. Jag har aldrig hört av oss. Det var ju typ ett halvår sedan när de skickade att GTA 6 kommer ut 2019 och sånt där. Ja. Men vad då kommer det bara upp på skärmen eller vadå? Ja, det kommer upp som en invite typ. Jaha. Fast den, ja, den kommer upp där. Inviten brukar komma upp. Jo. Det var mycket straff som det för halvår sedan. Mm. Kan inte ni göra bort det där framme? Sluta. Ni slipper ju bara, ni bara försvinner. Nej, vi slipper faktiskt inte jättemycket. Men vi körboostar. Körboostar? Nej, nu ska jag inte bromsa för det är en slowness. Vem har jag precis bakom mig? Det är så mycket som Thomas. Så måste du. Men hallå. Hörru, och för fuck's sake. Vad gör du där ute, Moss? Nej, går du och vinner? Kommer jag att vinna? Nu kommer jag gasa pifa. Yes. Skit. Håkan skulle hålla på och krångla så att du kom förbi. Ja, du vet man gör ju som mot sin bror liksom.